Det är som att bygga en ny motorväg för el mitt inne i stan. Just nu pågår ett av de största projekten i Stockholms elnät på många år. Kraftledningen mellan Beckomberga och Predäng ska byggas om och det innebär en hel del arbeten i vatten. Det här är den kabeln som är förlagd. Det är 9 stycken kablar. Väger ungefär 40 kilo per meter och är lika böjlig som en 40-årig gammal tall. Så det är här i fören man har matar ut kabeln. Den kommer ner här. Att lägga såna här stora kablar i just den här miljön som Mälaren är och insjö så är inte alls vanligt. 5,6 kilometer kabel har dragits från Ängbybadet till Sätravik och nu pågår nästa del i arbetet. Att säkra kablarna. Och det med stensäckar. Väger ungefär 2 ton. Som man lägger då ovanpå kablarna som ett mekaniskt skydd. Så det är som en nätkasse fylld med sten. Och den är ju återvunnen sten från bland annat förbifarten. Förutom att förbättra Stockholms elkapacitet så kommer arbetet även att frigöra mark eftersom luftledningen ska tas bort. Totalt är det 51 stolpar som kommer att försvinna. Bland annat den här på Fågelön. Den står ju väldigt högt upp, för den står ju cirka 15 meter upp på en klippa där. Den blir väldigt svår att ta ner. Det får man då ta med helikopter. Nu invigs en helt ny bussdepå i gamla postterminalen i Tomteboda istället för den gamla och brandhärjade i Hornsberg. Och den här kommer vara en av norra Europas största bussdepåer. Här har bussarna sitt hem. Det är här de kan parkeras för natt eller vila. Det är här de ska kunna tvättas, det är här de ska kunna servas och genomgå verkstadsarbete och annat. Och det är också här som våra bussförare kommer att ha sin utgångspunkt för sitt arbete. Kunna börja arbetsdagen men också sluta arbetsdagen med sina kollegor. Tisdagen bjuder på ostadigt väder. På flera håll så kommer det förekomma skurar och de här skurarna kan också vara kraftiga och med inslag av åska. Samman med detta också lite blåsigt med upp mot hårda vindbyar. Men solen den kan också tidvis titta fram och när den gör det så kommer temperaturen klättra upp omkring 25 grader sträcket. Annars just i samband med skurarna så är det betydligt lägre temperaturer än så.